Ja, hej och välkomna tillbaka. Då ska vi titta på mer om Husqvarna Automower 450X. Och den här gången handlar ämnet om hur snyggt den klipper. Det vi ska titta på då är bland annat den automatiska spiralklippningen och den här GPS-assisterade klippningen som den här modellen har. Det är unikt för 450X. Den automatiska spiralklippningen kan man aktivera i menyn eller via appen. Och det innebär att när den känner att gräset är väldigt långt, då sätter den igång att klippa i en spiral i det området för att punktklippa. Och ni ser här hur den har kört igång den här spiralen mitt på gräsmattan. Och det gör att det blir snabbare nedklippt och den lämnar inte tussar efter sig. Här ska ni få se hur den GPS-assisterade klippningen fungerar. Den är riktigt frän faktiskt. För i vanliga fall så de flesta gräsklippare, de går ju bara fram och tillbaka och studsar på föremål eller den här avgränsningskabeln. 450X har ju då en GPS inbyggd och då känner den om det är ett område som den inte har varit och klippt i på länge. Och det är vad som har aktiverats i filmen som ni ser här. Den är intill laddstationen och som ni ser den kommer vända här utan att det finns ingen kabel där mitt på gräsmattan, utan den vänder och känner att nej, jag ska klippa i det här området. Så kör den fram och tillbaka. Och det blir också väldigt snyggt, så att, för det är lätt att de här enklare klipparna som bara studsar fram och tillbaka på gräsmattan, de klipper ju väldigt många gånger på samma ställe bara. Här blir det mer effektivt och välklippt. Missar inga fläckar. Ja, ni ser den tar det här området runt laddstationen. Stannar den igen. Och svänger upp. Så den har väldigt bra koll på vart den är någonstans. Man kan även följa i appen exakt var den är och klipper. Nu kommer den upp mot begränsningskabeln. Där stannar den och vänder. Det är ett hus här alldeles till höger bild. Bakom laddstationen. Så det blir ju fantastiskt välklippt. Den har ju jobbat på här nu på den här gräsmattan hela sommaren. Och jag har faktiskt aldrig sett gräsmattan så välklippt. Och diverse ogräs och sånt har ju inte en chans, för de klipps ju ner direkt. Så det är ju i princip bara gräs kvar. Allt annat har försvunnit. Ja, tack så mycket. Det avslutar den här filmen om hur snyggt Automower 450X klipper.